ni säga mig var landsfiskal Klöverhage bor? Jodå, det är vägen rakt upp här. 5 minuter. Så långt? Då är det bäst ni hjälper mig med väskorna då. Hugg i bara. Ja, men vi... Inga män inte. Ni kan väl inte se ett orkeslöst fruntimmer knoga med 2 tunga väskor. Hugg i bara. Så. Ja. Oh. Ja. Jaha, här, vad är det? Ja, ställ väskorna här då. Moster! Moster? Ja, är det så märkvärdigt idag? Jag träffade väl de här bägge dråsarna. Men det var nätt och jämnt att de hjälpte mig med väskorna. Vad står ni och gror på? Nu klarar jag väskorna själv. Nu är det färdigt. Det här måste ni hjälpa mig ur, gubbar. Ja, lita på Åsa-Nisse-Fäskalen. När skymningen sänker sig över nejden så ska inte ens den skönaste pavlun få gå i fred. Tack. Ja, inte är för Klöverhage vår bästa den precis, men den här gången ska vi väl hjälpa honom i alla fall. Det ska vi göra. När Åsa-Nisses hjärta blir stött utav taggar och törnen, då ska inte ens den himskaste ört i Örtagården få lugn och ro.